Kammaren övergår till debatt om utrikesminister Ann Lindes, Socialdemokraternas, svar på interpellation 2019/20:24 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna, om BDS-rörelsen och regeringens arbete mot antisemitism. Ordet går först till statsrådet. Varsågod. Herr ålderspresident. Lars Adaktusson har frågat statsministern om det är förenligt med regeringens arbete mot antisemitism att stödja eller finansiera BDS-rörelsen och liknande grupper som kräver bojkott av staten Israel och den svenska regeringen stöder den nyligen och om de svenska regeringen stöder de nyligen fattade besluten i Tyskland och USA som innebär att BDS-rörelsen definieras som antisemitisk. Interpellationen har överlämnats till mig. Låt mig börja med att säga att jag självfallet instämmer i vad Lars Adaktusson skriver om att antisemitism måste bekämpas i alla de sammanhang där den finns. Regeringen är på detta område mycket tydlig. Och precis som Lars Adaktusson har uppmärksammat står statsministern nästa år värd för ett internationellt högnivåforum om hågkomsten av förintelsen och kampen mot antisemitism som ett led i detta viktiga arbete. Statsministern träffade i samband med generalförsamlingens öppnande World Jewish Congress och hans medarbetare träffade Conference of the Major Presidents of American Jewish Organizations. Själv diskuterade jag vid mitt besök i New York arbetet mot antisemitism med American Jewish Committee. Låt mig vara tydlig. Regeringen stödjer inte en bojkott av Israel. BDS är en civilsamhällelig rörelse som har rätt att uttrycka och stå för sina egna åsikter. Regeringen sätter inget likhetstecken mellan antisemitism och BDS. Regeringen värnar goda relationer med Israel och arbetar för ökat utbyte, inte mindre, inom en rad områden såsom innovation, forskning och handel. Handel med både Israel och Palestina enligt 1967 års internationellt erkända gränser är något regeringen värdesätter och avser att främja och utveckla vidare. Oavsett hur andra länder väljer att agera för att bekämpa antisemitism är regeringens engagemang mot antisemitism tydligt. Sverige är medgrundare till och en aktiv medlem av Internationella alliansen för hågkomsten av förintelsen. Tack, herr ålderspresident. Tack. Då går det till Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag vill börja med att tacka Ann Linde för svaret på min interpellation, även om den då var ställd till statsminister Löfven. Med all respekt för utrikesministern så tror jag att det just i den här frågan ligger ett stort värde i att landets regeringschef tar till orda. Stefan Löfven har ju också sagt att han har ett personligt engagemang i just den här frågan. Så jag tror att många hade uppskattat om landets statsminister hade visat det engagemanget här i kammaren idag. När detta är sagt så vill jag understryka det väsentliga som vi är överens om. Antisemitismen hör inte hemma i något demokratiskt samhälle. Det är rakt av vedervärdigt att människor med judisk bakgrund möts av hat och hot av skälet att de är judar. Enligt EU:s byrå för grundläggande rättigheter så upplever 9 av 10 judar att antisemitismen ökar i Europa. Samtidigt är det allt fler som funderar på att emigrera. I Sverige har den siffran ökat från 18% 2012 till 35% 2018. Vi vet att parallellt med den här utvecklingen så växer vissa grupper som förmedlar starkt Israelfientliga och antisemitiska synsätt. En av de grupperna är just BDS-rörelsen som verkar för att
bestraffa Israel genom sanktioner och bojkottaktioner. För att aktivt motverka detta så har den tyska förbundsdag i våras beslutat att klassa BDS-rörelsen som antisemitisk. I beslutet som togs i bred politisk enighet uppmanas den tyska regeringen att inte stödja aktiviteter som organiseras av BDS-rörelsen. Och i en direkt parallell hänvisas till 1930-talets Tyskland och antisemitiska kampanjer med slagord som "köp inte från judar". I slutet av juli så behandlades BDS-rörelsen även i representanthuset i den amerikanska kongressen. Med röstsiffrorna 398 mot 17 antogs en resolution som fördömer rörelsen och som klargör att BDS underminerar möjligheten till en förhandlingslösning i den israelisk-palestinska konflikten. Ett liknande beslut har för övrigt också tagits av senaten. Herr ålderspresident, antisemitismen måste bekämpas i alla de sammanhang där den finns, säger utrikesministern. BDS-rörelsen ifrågasätter den judiska staten Israel och judarna som ett nationellt folk. Vilket är antisemitism? Och därför vill jag fråga Ann Linde på vilket sätt regeringen avser att motverka den antisemitism som finns i BDS-rörelsen. Tack, utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Herr ålderspresident. Regeringen ser inget likhetstecken mellan antisemitism och BDS. Att med fredliga medel förespråka bojkott av Israel i syfte att få ett slut på ockupationen är inte antisemitism. Vid vår senaste interpellationsdebatt så nämnde Lars Adaktusson att det självklart är fullt legitimt att ifrågasätta den israeliska regeringens politik gällande ockupationen och bosättningarna. Självfallet delar jag den uppfattningen och välkomnar samsynen i dessa viktiga frågor. FNs specialrapportör om religions- och övertygelsefrihet, Ahmed Saeed, avhandlar i år förekomsten av antisemitism globalt i sin rapport till FN. Även BDS-rörelsen berörs i rapporten. Rapportören påminner om att bojkott är ett legitimt politiskt uttryck under internationell rätt. Att icke-våldsamma uttryck av stöd till bojkotter är skyddande av yttrandefriheten. Däremot måste uttryck som använder nidbilder eller antisemitiska stereotyper som förnekar Israels rätt till existens eller diskriminerar judiska personer på grund av deras religion tydligt fördömas när helst sånt förekommer. Detta håller jag och regeringen givetvis med om. Jag noterar att flera människorättsorganisationer, inklusive israeliska såsom B'Tselem, har kritiserat den tyska icke-bindande resolutionen och motsätter sig uppfattningen att BDS skulle vara att likställa med antisemitism. Genom biståndet stöder Sverige, EU och ett andra antal givare ett antal civilsamhällesorganisationer som på olika sätt arbetar för att främja demokrati, mänskliga rättigheter och ansvarsutkrävande i och av både Israel och Palestina. Vi gör det för att stärka MR-organisationernas bidrag till fria och pluralistiska samhällen, inte för att vi stödjer BDS-rörelsen eller dess aktiviteter. Svensk stöd går bland annat till organisationer som också kritiserar den israeliska ockupationen med målet att ockupationen ska upphöra. Detta är också EUs uttalade politik, en tvåstatslösning med ett slut på ockupationen. Både FN och EU kritiserar den israeliska ockupationen och konstaterar att bosättningsbyggandet utgör ett brott mot folkrätten. Detta ställer regeringen sig fullt bakom. Regeringen kommer alltid att försvara folkrätten oavsett kontext. Det är uteslutet att regeringen skulle driva en politik som innebär begränsandet i utövandet av de grundläggande mänskliga rättigheterna såsom yttrandefrihet. Att vidta olika former av restriktiva åtgärder gentemot personer eller organisationer med hänvisning till fredlig åsiktsyttring går emot svensk grundlag och internationell rätt.
Att så som Israel införa inreseförbud för organisationer som förbråkar BDS är inte rätt väg. Tack, herr ålderspresident. Tack. Lars Rektusson, Kristdemokraterna, varsågod. Tack, herr ålderspresident. Regeringen sätter inget likhetstecken mellan antisemitism och BDS. Det är beskedet från utrikesministern. Två av de stora västländer som under hela efterkrigstiden gått i bräschen för kampen mot antisemitismen har just gjort en diametralt annorlunda bedömning. Förbundsdagen i Tyskland, kongressen i USA klassar BDS-rörelsen som antisemitisk. Ett liknande besked från den svenska regeringen hade kunnat bidra till att försvaga de krafter som bekämpar den judiska statens existens. Det hade också kunnat stärka tilltron till regeringens eget arbete mot antisemitismen. Att tydligt fördöma vad antisemitism heter är viktigt. Men än viktigare är det att i handling visa att orden har betydelse. Och mot den bakgrunden är regeringens besked om BDS-rörelsen här och nu djupt problematiskt. Problematiskt är det också att svenska skattepengar via biståndsinsatser i palestinska områden hamnar hos organisationer som sprider antisemitism. Flera sådana exempel finns, som när organisationen IHL 2017 förmedlade pengar till en kvinnoorganisation på Västbanken som uppkallat en ungdomsgård efter en ökänd palestinsk antisemit och terrorist. Viktiga biståndsländer som Schweiz, Danmark och Nederländerna fick nog. De beslutade frysa sitt bistånd till IHL. Sverige gjorde det inte. Den rödgröna regeringen har valt att hålla den palestinska ledningen och Mahmoud Abbas under armarna. Den Mahmoud Abbas som vid upprepade tillfällen gjort antisemitiska uttalanden som i sin doktorsavhandling skyller förintelsen på judarna. Och som politiskt är högste ansvarige för att palestinska barn år efter år matas av antisemitiska stereotyper i skolböcker och undervisningsmaterial. Herr ålderspresident, antisemitismen måste bekämpas i alla de sammanhang där de finns. Vi är överens om det. Men det gäller också utanför landets gränser. Att å ena sidan säga att antisemitism aldrig är acceptabel och å andra sidan tala om palestinska Fatah som socialdemokratins kära systerparti, det går inte ihop. Det gör det heller inte att å ena sidan hävda att regeringens engagemang i frågan är tydligt och å andra sidan inte fördöma antisemitismen i BDS-rörelsen. När fientlighet mot Israel, när hat mot det judiska folket slår rot, så är det en allvarlig varningssignal. Var än i världen det sker. Min fråga är, vad gör den svenska regeringen för att motverka antisemitismen i Mellanöstern och inte minst i palestinska områden? Ann Linde. Tack, utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Att antisemitismen fortsatt existerar över 7 decennier sedan förintelsen, det är en skam. Tydligheten hos regeringen går inte att ta miste på. Antisemitism måste bekämpas med samhällets alla krafter. Statsministern själv är tydlig med att han ska göra vad han som statsminister kan göra för att motverka antisemitism i vår tid och i vårt land. Regeringen har bland annat vidtagit åtgärder för att stärka arbetet mot hatbrott, gjort det möjligt för fler elever att besöka förintelsens minnesplatser i Europa och ökat stödet för säkerhetshöjande åtgärder till judiska församlingar och andra organisationer. Nästa år välkomnas världsledare till ett högnivåforum i Malmö om hur vi gemensamt ska säkra hågkomsten av förintelsen och motarbeta antisemitism.
Alla goda krafter krävs för att markera mot antisemitism i alla dess former och oavsett var det kommer ifrån. Antisemitismen är inte bara judarnas problem utan ett problem för alla och ett hot mot hela samhället. Judarna är en av Sveriges 5 nationella minoritetsgrupper och judar har varit en del av Sverige i många 100 år. Judisk kultur och judiskt liv är en omistlig del av vårt land idag och ska så vara också i framtiden. Därför har regeringen bland annat bidragit till upprättandet av Paideia, en folkhögskola för judiska studier i Stockholm. Jag och utbildningsminister Anna Ekström medverkade som talare på 20-årsminnet av Paideia alldeles nyligen. Att skydda minoriteter är en central uppgift för en demokrati. Låt mig än en gång vara tydlig. Regeringen motsätter sig en bojkott av Israel. Regeringen önskar mer av utbyte och samarbete med Israel, inte mindre. Regeringen är även tydlig i sitt stöd för Israels behov av säkerhet. Och jag betonar, Israels existensrätt är inte förhandlingsbar. De hot som staten Israel utsätts för tar regeringen på största allvar. Att Israel befinner sig i en region där dess existens ifrågasätts gör landet mer utsatt. Detta är en region där behovet av stärkt demokrati och ökad respekt för mänskliga rättigheter är stort. Som ett bidrag till en förbättrad situation har regeringen satsat 1,85 miljarder kronor för perioden 2016-2020 för att bidra till att motverka grundläggande konfliktorsaker och till att förbättra förutsättningarna för fred, stabilitet och frihet i regionen. Detta gagnar även Israel. Sverige arbetar aktivt gentemot enskilda länder och i multilaterala sammanhang för att stärka respekten för religions- och övertygelsefrihet. Vår ambassadör för mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer driver löpande denna fråga och leder den svenska delegationen till internationella alliansen för hågkomst av förintelsen, som ju Sverige har tagit initiativ till. Regeringen har även ett särskilt sändebud för interkulturell och interreligiös dialog i vars uppdrag kampen mot antisemitism uppgår. Ett viktigt fokus är att nå ut i denna fråga i Mellanöstern. Tack, herr ålderspresident. Tack. Slutreplik av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Utrikesministern talar om Israels utsatthet. Och det uppskattar jag. Det är välkommet och det är viktigt. För Israel är antisemitismen både ett direkt och dödligt hot. Mellanöstern är idag, låt oss inte glömma det, centrum för världens antisemitism. Med massproduktion av antijudisk propaganda, med mytbildning, med direkta uppmaningar till våld mot judar. Hamas stadgar kräver att Israel ska förintas, men också att judar ska dödas varhelst de befinner sig. Hezbollah välkomnar judisk migration till Israel för att det förenklar dödandet av världens judar. Iran proklamerar utplånande av den judiska staten som ett heligt uppdrag. Herr ålderspresident, antisemitismen startade inte med nazismen och den upphörde inte med förintelsen. I vårt land är antisemitismen idag den gemensamma nämnaren för de destruktiva krafter som enligt Säkerhetspolisen utgör det allvarligaste hotet mot säkerheten i vårt land. Islamismen, den autonoma vänstern och extremhögern, samtliga drivs de av antisemitiska villfarelser. Därför har det som regeringen gör mot antisemitismen stor betydelse. Och därför får det som regeringen inte gör stora konsekvenser. Både för oss i Sverige och i omvärlden. Tack, utrikesministern. Tack. Slutreplik, utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Avslutningsvis vill jag understryka att vi är överens. Antisemitismen och hot mot Israel måste bekämpas och tas på högsta allvar. Men detta gör regeringen.
Det är beklagligt att göra den viktiga frågan om kampen mot antisemitism till en tvistefråga istället för att lyfta den breda samsyn som råder. Att bidra till att belägga rörelser som kritiserar Israels politik eller den israeliska ockupationen och förespråkar bojkott av Israel med censur hör inte hemma i en demokrati. Sverige är ett land där respekten för de grundläggande mänskliga rättigheterna, såsom yttrandefriheten, är och har varit under flera svenska regeringar. Det är en grundpelare i vår politik samt en grundläggande värdering i det svenska samhället. Så kommer fallet under denna regering fortsatt att vara. Även respekten för internationell rätt utgör en grundbult i svensk politik och kommer fortsätta att vara. Och därmed så vill jag tacka Lars Adaktusson för att ta upp de här viktiga frågorna i ytterligare en interpellation. Det uppskattar jag. Tack, herr ålderspresident. Tack. Därmed är debatten med anledning av svaret på interpellation 2019/20:24 av Lars Adaktusson om BDS-rörelsen och regeringens arbete mot antisemitism avslutad.